som att hon fick tillstånd av yttertygen att ställa igenom till höger. Bra. Det är rätt. Gör en framdelsvändning till höger. Lika lugnt och metodiskt. Lite mer ska hon driva framåt i vändningen. Och sen ställer du vänster. Ja. Det här är bra, Petra. Duktig. Nu berömma. Nu kvar ställningen. Lite till. Inre samsidiga hjälper. Där, ja. Det som är viktigt är att din innerhand aldrig går in i magen på dig eller in i ljumsken på dig. Utan att du hela tiden har bättringen loss i mungipan. Precis. För då känner hon sig inte trängd. Bra. Bra. Gör en framdelsvändning igen. Tänk dig nu att hon ska bjuda hela vändningen och trampa med alla ben. Bra. Och så ställer du om höger. Jättefint. Kom ihåg riktningen på högerhanden nu så att du inte tar den in i ljumsken. För då klämmer det i munnen på henne. Så är jag. Bra. Ja. Rätt. Här är bra. Just det. Och när du flyttar henne här så kan du tänka i det här varvet att det är mest framdelen du flyttar på. Så, jag klappar med ytterhanden där. Bra. Vi vill ju att hon ska sänka sig mera i hals och nacke. Hon har ju en väldigt naturlig resning. Och får hon bestämma så vill hon ju gå med huvudet högt. Och det är så, Petra, att en häst som vill springa för fort, den rider man långsamt. En häst som vill springa långsamt, den får man rida på lite mera. En häst som vill gå högt med huvudet, den får man rida lägre. En häst som vill gå lågt med huvudet, den får man rida högre. Så det är alltid lite tvärt emot. Precis. Där är jag. Näsan höger. Och så tänker du att du flyttar bogarna lite till. Och så när du känner att hon själv erbjuder att sänka halsen, då ger du efter lite på innertygen och säger liksom varsågod, du får söka stödet lite längre fram, lite längre ner. Men är det så att hon går upp i nacken och rättar ut sig, då måste du krama lite ledande med en gång. Men att du känner att du kramar ledande och så mjuknar du lite extra. Just precis, så är jag. Så att du måste verkligen känna hur mycket du ska kunna ge efter på högertygen. Hur mycket hon kan sänka halsen. Jag vill att hon ska sänka halsen mera. Hon ska söka den här bjudningen som hon gör nu i din innertygen. Den ska hon söka längre fram och längre ner. Så du ska erbjuda henne hela tiden att bli lägre och längre i halsen. Just det. Mjukna lite till på inner. Får vi se om hon kan sänka sig. Just det. Så små hjälper och sen hela tiden erbjuda. Ner med halsen. Bra. Ja. Rätt. Får du leda lite igen för nu kommer hon upp, va? Så att du aldrig tappar suget. Bravo. I innerhanden. Helt rätt, Petra. Bra. Så. Rätt. Bravo. Nu kan du klappa med ytterhanden igen. Samma sak nu, att du erbjuder henne kontakten längre fram, längre ner. Så det är en väldig balansgång. För att du måste ha kontakten med hennes mun. Du kan inte släppa. Tygen måste alltid vara sträckt. Och du måste hela tiden flytta hennes sida. Tänka lite sidvärts. Och här är det vänster bakben som jag vill få med lite mer. Så då får du leda lite mera med innerhanden. Så ja. Nu får du med det. Bra. Kan du lägga en 10 meters volt. Nu tänker du lite ledande med innerhanden. Upprepa. Upprepa. Precis. Bra. Bra. Rätt. Där. Där fick hon lite längre hals och lite lägre. Bra. Så det är hela tiden målet. Att du får lägre och längre form. Ännu mera. För nu kröp hon upp. Man säger så här, Petra, att hon går på tygen. Men hon går med högerhanden. Tempot är bra. Får inte gå fortare, Petra. Då får du fånga upp på ytter. Fånga upp mera på ytter du.
Gör rätt. Våga fånga upp mera. Och så fortsätter du och leder med höger. Ja. Och så fångar du upp mera halvhalter på yttertygen. Mer ändå. Ännu mera. Ja. Nu gör vi så här då, att du ställer lite åt fel håll. Och så måste högerhanden fortsätta att styra. Gör rätt. För skritt och så gör du en lika fin galoppfattning igen. Lite kortare tygel behöver du ha på vänster. För känner du hamnar vänsterhanden i låret, va? Leder du med höger i fattningen. Annars går rumpan innanför. Känner du det? Det är rätt. Bra. Men att du sitter lika lugnt kvar med överlivet. Och att du är lika cool. Och leda med höger. Höger hand till höger. Ja, precis. Så. Rätt. Där kan du fatta galopp. Bra, Petra. Ja. Och så ställer du nacken till vänster nu. Kom ihåg nu när du ställer vänster att höger tygel får inte gå bakåt. Så kramar du igenom vänster mera. Bara fortsätt att rid. Och fortsätt att styr. Och så sträcker du på dig och sitter så stilla du kan. Och ramar om skänklarna. Och så leder du med höger. Och så säger vänster tygel lugn galopp. Lugn, lugn, lugn. Så att hon inte kan springa ifrån dig. Du får ta i ganska mycket mer med vänster tygen. Känner du det? Och då vill hon inte galoppera. Så bekväm var hon där. Sen din balans. Din balans mitt över. Det är inte så lätt i alla hennes luftsprång. Men att du jobbar på att sitta i. Ja, fortsätt du att rama på om skänken. Bra ställning. Står halvhalter på yttertygen. Och känner att inget tygeltag blir kvar och hänger. Ja. Jag vill ha igenom lite mera halvhalter på yttertygen. Och att du känner att skänklarna säger fortfarande galopp. Bra igen, ja. Stark halvhalt, bra. Då kan du byta varv så byter du galopp då, Petra. Hej. Ja, bravo. Nu går hon bara ett språng efter du. Och så tar du halvhalter på nya yttertygen. Ordentliga halvhalter. Och så får du verkligen rama om skänklarna. Ja, upprepa att det gick. Bravo. Kalas, Petra. Strålande. Nu bryter du av till trav och rider lätt. Och säg stopp. Ta igenom. Ja, bra. Rätt. Jajamän, bra. Klappar du med ytterhanden. Och så leder du lite med höger. Led. Och nu erbjuder du henne lägre om hon vill. Ser du? Nu vill hon det, va? Ja. Då har du jobbat bra, Petra, om du får henne hit. Jättebra. Här.